Ja, innebandy.ses morgonsoffa här och jag sitter bredvid Marcus Holm, förbundskapten, och det är finaldag här i Tjeckien i U19-VM. Dina intryck från gårdagen då ni slog Tjeckien? Ja, vi fick positiva svar, fortsatt bra offensiv, vi gör mycket mål, vi satte försvarsspelet, så att vi har en bra känsla inför för matchen här idag. Och då är det Finland som ni möter, och det blev väldigt jämnt när ni inledde turneringen. Ja, Finland har en mycket bra årgång och de spelar ju mycket på våra misstag och ligger på kontring. Ja, under mina 5 år som förbundskapten så tycker jag nog att gruppspelsmatchen mot Finland var den bästa U19-matchen som har spelats faktiskt. Så att, det kommer bli en mycket rafflande final här. Och ni har fått några timmars längre vila än Finland eftersom ni spelade före dem igår. Är det en fördel som ni har utnyttjat? Ja, vi kunde ju se lite grann på matchen. Tjejerna fick titta på delar av matchen också och vi har fått lite längre vila. Sen vet jag inte hur mycket det kommer betyda, men det är inte negativt. Är det några speciella ledord som ni har pratat om? Ja, framförallt energi har vi jobbat med hela veckan. Att ge varandra positiv energi utanför och på banan, och att vi ska utstråla energi på banan också. Mycket snabba fötter och bolltempo. Så att det har väl varit ledordet under hela veckan. Och sen noterar vi en förändring i laget, och det är Michelle Rudin som kommer in i första femman. Hon har visat stor målaptit. Absolut, hon är i stor form här och vi har matchat henne sparsamt. Och så hon har mycket, mycket energi inför finalen här, så att hon har gjort mål på sina chanser. Så att det ser vi fram emot. Då får vi hoppas på en energifylld väg mot guldet. Ja, det ska vi ta. Tackar.